Här har vi då vår första 10-åriga whisky. Och den heter då Dante efter min och bränneriets blodhund. Nu är vi på Smögen Whisky AB, strax utanför Hunnebostrand. Och vad händer här? Här gör vi whisky och gin. Och lagrar även vissa mängder rom som man har köpt in. Det verkar vara rätt mycket. Hur mycket är det egentligen? Det är väldigt mycket. Jag kommer inte ange exakta mängder, men det är hundratals fat som ligger här och mognar. Här har vi till exempel sherryfat fyllda 2018 och 19. 250 liter som det står här till och med. Väldigt praktiskt. Hur fungerar hela processen när ni arbetar? Whisky, som ju då är huvudprodukten, produceras ju av mältat korn. Och det mal man ner eller krossar ner, och sedan gör man som ett ohumlat öl eller ale av det. Och det bränner jag sedan då i två stycken olika kopparpannor, och då får man ett rådestillat på ungefär 70% som är helt klart som vatten. Så lägger man det på ekfaten som vi ser runt omkring oss här. Och efter 3 år så får det lov att kallas whisky, men normalt sett så krävs det ju betydligt längre tid. Bortåt 7-8 år innan normalstora fat på 200 liter uppåt är färdiga. Då har vi här en av våra två destillationspannor. Det är på engelska en så kallad pot still, svenska kittelpanna eller enkelpanna. Och där, i det här fallet, är det den första pannan. Så där tar man då in mäsken, det vill säga det ohumlade ölet ungefär. Stänger till överallt, sätter på de här två ganska kraftiga brännarna. Som är lite mer än en vattenkokare kan man säga, men funkar på samma sätt. Kokar upp det här och då stiger förstås ångor. Precis som när man kokar vatten på spisen så stiger ångorna uppåt. Och kopparen då kyler av ångorna så att man får en temperaturskillnad mellan den kokande vätskan och toppen där uppe. Där då ångorna måste över där. Och det innebär att de lättare ångorna kommer att gå över. De tyngre ångorna, de kommer att falla ner tillbaka igen. Sen går ångorna vidare i röret in i den här stora burken som innehåller en gigantisk kopparspiral. Där det då kyls ner av vatten som är runt spiralen. Ut kommer då sedan i det här skåpet destillat. Vilken är din egen favoritwhisky? Alltså, ja, men det går inte riktigt att svara på det. Därför att 1 år i ett visst fat är inte samma sak som 1 år i ett annat fat. Utan det varierar beroende på vad man vill uppnå. Och en ung whisky kan lika gärna vara väldigt bra, precis som en väldigt gammal whisky kan vara det. Och tvärtom. En ung whisky kan vara för ung och då dålig. Eller ofärdig. En gammal whisky kan ha blivit för ekig och då är den ju bortom räddning. Fördelen för den unga whiskyn är att den kan alltid ligga lite till och därmed läka sitt fel. Då har vi ytterligare saker, esoteriska sådana. Här har vi vår gin som då heter Strani efter Hunnebostrand. Kallas för Strani på lokalmål. Och där är då en fatlagrad gin. Den är nu drygt 5 år gammal. Det är en lite speciell produkt, men det är en väldigt god produkt som borde få mer uppmärksamhet, tycker jag. Och hur gör man då när man utvärderar whisky, så att säga? Om du menar hur man väljer för att göra en buteljering här inne, så måste man ju prova de olika tunnorna som man då tänker sig att använda. Så man måste ju ha en mental idé först att det här vill jag åstadkomma. Så får man ju titta på sina långa Excel-ark med alla fat som man har och se vad kan passa. Och sen måste man ju då komma åt de här faten för att dra små prover för att testa om de är så färdiga och bra som man då tror och hoppas. Så det är alltså personers smak helt enkelt som avgör när det är klart? Ja, så är det ju. Alltså allas smak skiljer sig åt och... Så även min egentligen, från om inte dag till dag så kanske år till år. Att jag kan förändra preferensen lite grann. Men det jag försöker göra är att utifrån en objektiv grund bestämma att det här är det jag vill åstadkomma.
Därför att det här tycker jag själv är bra och det här tycker förhoppningsvis då tillräckligt många andra också är bra. Och vad kan det vara för faktorer som spelar in där till exempel? Ja, du har ju ålder, du har typ och storlek av fat. Därför att mindre fat mognar spriten snabbare än större fat om man generaliserar. Fräschare fat, det är lite grann som att tugga tuggummi. Ju nyare tuggummit eller fatet är, desto mer karaktär ger det. Och ju mer utslitet det är, desto mindre ger det. Och då behöver du mycket längre tid. Och då har man de här hasselvideorna här på, som även finns här då. Och de är då avsedda att avslöja om det kommer in skadeinsekter i vinkällaren, särskilt om du har söta viner. För då eken är ju väldigt hård. Ja, det är alltid ek i faten. Men hassel är mjukt, så då ger sig insekterna på det här först och då faller barken av. Vilket då gör att man ser rent fysiskt att det hänger strimlor ner från faten om det har kommit in skadeinsekter. Så det är väldigt praktiskt. I vanliga fall så har ni ganska mycket folk som besöker er. Hur är det i år? Tyvärr ingen besöksverksamhet i år. Det är för trångt här inne för att man ska kunna hålla avståndet. Och därför har vi valt att hålla helt stängt för besökare i år, liksom förra året. Mm. Håller vi tummarna till nästa år. Jag tänkte på de som väl har varit här. Vad är de vanligaste frågorna som du brukar få? Ja, det är i stort sett den frågan som du redan har ställt. Alltså, hur gammal är din favoritwhisky eller variationer på det temat? Och det är alltså inte möjligt att egentligen svara på ett rakt sätt på den frågan. Därför att det beror så väldigt mycket på. Här har vi då fat av svensk ek. Som då är använt andra gången. Det är det som den här ljusblå indikerar. Men den här mörkblå kransen runt eller kanten på stavarna som är målade blåa indikerar då att det är just svensk ek. Och den blå färgen där jag då hämtat från det faktum att flottans tågvirke var förr i tiden försett med en blå tråd i sig. Som då skulle visa att det var då kronans tågvirke och det skulle man låta bli att stjäla för det kunde sluta illa. Har ni gårdsförsäljning? Det får man inte lov att ha i Sverige. All försäljning till konsument måste ske genom det statliga monopolet Systembolaget. Vad tänker du om det? Dåligt. Varför? Alla monopol är per definition dåliga. Hur skulle du se om det blir, om man minskar på det monopolet så att säga, eller eliminerar, hur skulle du se en framtid för er här då, utanför eller i Hunnebo? Alltså om vi får lov att sälja våra produkter faktiskt på plats så kommer det dels att medge en helt annan typ av besöksverksamhet än vi har idag där vi ju bara säljer egentligen en upplevelse, alltså att titta runt, och även provsmakning får vi faktiskt servera eftersom vi har ett så kallat provsmakningstillstånd, men det måste man ju konsumera på plats då. Men sen är det ju också det att ska du sälja någonting till Systembolaget så är ju ledtiden bortåt ett halvår och ibland ännu längre. Så det gör ju att om jag har det här fatet som är precis utanför bild här som är jättebra och det märker jag när jag kontrollerar det när det är 6 år eller något sånt. Så kan jag inte bara rycka ut det, buteljera det och ha det redo dagen efter, vilket ju i princip vore möjligt om jag hade rätt att sälja själv. Men det skulle då ta kanske ett halvår innan det kan vara aktuellt för Systembolaget att kanske ha då. Det heter ju Smögen Whisky men finns i Hunnebo. Var kommer namnvalet ifrån? Smögen är kortare och mer känt. Hunnebo Strand är ju inte alls okänt men det är ett väldigt långt namn. Och som sådant så är det inte särskilt, ska vi säga, snabbt att sätta sig i sinnet hos den som läser etiketten eller vad det nu är. Hur börjar allting här en gång i tiden? Jag har då alltid i princip sen legal ålder då, det vill säga början av 90-talet, varit intresserad av whisky och tyckt att det var gott. Och det är maltwhisky då som jag har varit inriktad mot. Intresset djupnade och kunskapen också. Resor till Skottland och andra länder också för den delen, men framförallt Skottland. Och skrev en whiskybok 2005. Och den var inte avsedd att vara mer än ett kompendium egentligen för vänner. Men
Till slut inser man att när man har 150 A4 sidor i ett Word-dokument, då är det ganska mycket text. Så det blev en bok av det. Och några år efter det så bestämde jag mig för att säga upp mig från den advokatbyrån där jag jobbade och starta det här, helt enkelt. Svårare än så var det inte.